Nu ska vi fokusera på den andra av de två formler som vi ska använda på det här kapitlet. Och det är hur man räknar fram k-värdet. Förra genomgången då pratade jag om hur man ritar upp och hur man kunde se k-värdet om man hade en uppritad linje. Så formeln ser ut så här om man ska räkna fram k-värdet. Den där lilla triangeln, det kallas delta, det är en grekisk bokstav. Delta y delat med delta x. Och vad betyder det då? Ja, egentligen om man kollar på det här. Vi pratar ju om trianglar och höjd och bredd och så här. Då kan man säga att det är höjden på triangeln delat i bredden. Det är om man har uppritat. Eller så kan det stå så här också. Y2 minus Y1 delat i X2 minus X1. Och det här är egentligen samma sak. Y2 minus Y1. Om vi skulle ha två punkter här någonstans. Och så rita en triangel. Eller höjden får man genom att ta Y från den andra punkten. Om vi säger det att det är den. Minus Y från den första. Så om man tar den punkten minus den punkten. Då får man ju hur lång den där sträckan är. Och samma sak med x. Ja, vi ska inte fördjupa oss mer i det. Det återkommer så småningom. Så det vi ska göra i första exemplet. Beräkna k-värdet för linjen. Ja, det är ju egentligen precis samma sak som vi gjorde förra gången. Vi ska hitta en triangel här. På något bra ställe. Jag brukar tycka att det är bra att utgå ifrån den här punkten. M-punkten. För om vi tar där. Och så drar vi den där. Triangeln. Hur hög är den triangeln? Ja, det här uppe på 5 och det där är 1. Vi kollar 1, 2, 3, 4 hög. Och bredden är 1, 2. K-värdet är alltså 4 delat i 2. 4 delat i 2 är 2. Så k-värdet är 2. Och k-värdet och riktningskoefficient är ju samma sak. Väldigt långt och krångligt ord det här. Sen är det en annan sak som vi ska veta om det här med k-värdet också. För både på förra genomgången och den här har jag ju haft linjer som lutar åt det här hållet. Snett uppåt höger. Och generellt är det så här att om k-värdet är ett plustal. Nu skriver jag inte matematiskt korrekt här, men k-värdet är ett plustal. Då lutar linjen snett uppåt höger. På något sätt. Olika mycket lutar det såklart. Om k-värdet skulle vara ett minustal. Det har vi inte, jag har inte visat något sånt än. Då lutar linjen åt andra hållet. Då lutar den snett neråt höger. Men vi kommer komma dit också. Vidare till nästa exempel. Vi ska bestämma riktningskoefficienten. Eller k. K-värde för den linje som går genom punkterna 1,1 och 3,7. Och nu måste vi ha koll på det här med koordinaterna. 1,1, det betyder ju att x är 1 och y är 1. De här koordinaterna står ju alltid i bokstavsordning. Den första är x och den andra y. Så det vi måste göra nu, det är att rita upp de här punkterna. 1,1. X är 1, 1 utåt sidan. Y är 1, 1 uppåt. Så där har vi en punkt. Det är den punkten. Sen ska vi rita upp 3,7. 1, 2, 3 åt sidan. Och 7 upp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nästa punkt. Nu har jag två punkter där jag kan göra en triangel av. Så. Och så. Höjden är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tror att jag skriver en 2 då. Sex hög. Bredden är 2. Egentligen ska vi dra den här också. Och nu vet vi hur vi gör. Höjden delat i bredden är 3.
nu skriver jag så här att det här är första alternativet att räkna ut det. Därför att om man ritar upp det så kan man göra så här. Men man kan göra så också att man, jag ritar inte upp det utan jag vill räkna fram det. Och då var det ju så att egentligen ser formen ut så här. Delta y delat till delta x. Höjden på triangel delat till bredden. Men det fanns ju också att man kunde räkna y2 minus y1 delat till x2 minus x1. Det här ska vi fokusera på nu. Hur man kan räkna fram det. Om vi, för jag menar, vi vill ju inte rita upp det varje gång. Vi vill ju kanske bara räkna fram det också. Så hur ser det ut i vårat fall? Y2. Det är alltså y-koordinaten från den andra punkten. Om jag då säger att det här är den första punkten. Och det där är den andra. Jag kan ju välja hur jag vill här, men enklast att göra så här. Y-koordinaten från den andra punkten. Det är samma sak, x och y. Det är alltså 7. Det ska tas minus y-koordinaten på den första punkten. Vilket ju är den där ettan. Minus 1. Delat i x-koordinaten från den andra punkten som är 3. Minus x-koordinaten från den första som är 1. 7 minus 1, 6. 3 minus 1 är 2. Vi får 3. Och samma. Vi har gjort rätt alltså. Så nu kan ni både hur man ritar fram, rita och ta fram k-värde, och hur man kan räkna och ta fram k-värde. Så vi ska ta en till. Samma sak, vi ska bestämma riktningskoefficienten eller k-värde för en linje som går genom punkterna minus 3,2 och 2, minus 1. Nu har jag börjat dra in minustal här också. Nu kan det strula till sig lite mer i alla fall. Vi ritar upp x och y. Minus 3 och 2. 1 och minus 2. 1, minus 2. Ska vi göra triangeln här? För att rita. Gör vi så. Så vi kör ritalternativet först. Höjden på triangeln. 1, 2, 3, 4. Delat i bredden på triangeln. Jag kan skriva det också. 1, 2, 3, 4. Men nu gäller det att komma ihåg det här. Linjen som lutar snett neråt höger, den har ett k-värde som är minus. Då kan vi sätta det där minuset framför. Minus 4 delat till 4 är 1. K-värdet är minus 1. Andra alternativet, vi ska räkna fram det. Vi ska ta y2 minus y1, x2 minus x1. Y-koordinaten från den andra punkten är minus 2 minus y-koordinaten från den första punkten. Jag skriver upp att jag kallar den där för 1 och den för 2. Y-koordinaten från den första var 2. Delat i x-koordinaten från den andra är 1. Minus x-koordinaten från den första som är minus 3. Nu börjar det strula till sig med lite tecken här. Det där minustecknet kommer ju härifrån. Det ska vara minus mellan de här två. Men sen om det där är ett minustal, då ska ju det minus också vara med. Vi får alltså minus 2 minus 2. Det blir minus 4. 1 minus minus 3. Minus minus brevöran, det är ju ett plus. 1 plus 3 är 4. Vi har ett minustal i talet. Får vi minus där. 4 delat till 4 är 1. Minus 1, minus 1. Vi har fått samma och gjort rätt.